Du, jag får be dig hålla dig utanför avspärrningen. Martin Däck. Ja. Steinar Hovland. Vem är Steinar Hovland? Det är din nya kollega. Jag ser verkligen fram emot att jobba. Vad tycker du om norrmannen? Han verkar väl kompetent. Det är inget dambesök ikväll. Du, om det är Gunilla du syftar på, så är hon en kollega. Ja, visst. Vi är från polisen och vi skulle gärna... Du är snällt. Om det står här så det bör stämma. Han säger att hon är lyst. Jag tror att hon gömmer sig här i närheten. Nu går jag in. En deckare jag vill titta på. Vi vill bara titta i spegeln. Vet du vad, Martin, är? Vi har slagit vad om en hundring. Jag tror att Mercedes lever och att vi finner henne. Martin är säker på att hon allerede är död. Var är hon?